Partiledaren gör entré helt i publikens smak. Ett par tusen människor har samlats i den kyliga försommarkvällen. Vi har kallats för ganska mycket i vårt liv. Idioter var vi redan långt tidigare innan vi började i politiken. Men sen dess har det blivit klart att vi är missnöjespolitiker, populister. Vi är dumskallar, en galen greve och en nästan lika galen betjänt. Vi är en konspiration som arbetar för storkapitalet och de stora organisationerna. Vi har inget program och ändå har vi stulit varje punkt i programmet från andra partier. Men jag tycker de ska vara glada för det kommer in lite folk från verkligheten, folk från näringslivet och arbetslivet som vet vad som gäller där. Ja, nej, men en sak, det här med folk från verkligheten. Mm. Jag representerar ett parti där vi har 1,5 miljoner människor från verkligheten. Så att när du säger att bara du representerar verkligheten, nej, men jag talar så är det inte ganska grovt orättvist. Nej, jag talar inte om det. Jag talar om människorna som kommer in. Jag säger, precis, människorna. Vi har erfarenhet. Har du sett en moderat röstsedel? Nej, men ja, nu föreslår jag att det ägnar oss lite grann och svara på frågorna här. Vilka...